det bästa med utbildningen är absolut den här blandningen av att få möta människor, medicin och teknik. En student som går audionomprogrammet, jag hoppas att den kan förvänta sig tre roliga år, tre intressanta roliga år där man träffar mycket roliga patienter faktiskt. Men också ett litet program, det är inte så många i varje kull och därför så har man ju ganska nära kontakt med varandra. Dels så är jag väldigt intresserad av ljud och musik och jag tyckte det var en bra kombination av det här med medicin och ljud. Jag fick med allt liksom i en utbildning. Det är en kanonutbildning. Jag tycker att man ska välja det här yrket och den här utbildningen för att det finns så många möjligheter och det passar egentligen alla. Man kan hitta sin nisch. Framtiden ser ljus ut. Det verkar finnas bra med jobb och många olika typer av jobb. Bara för att man blir audionom så behöver man inte bara jobba som audionom. Utan inte på klinik och så, utan man kan bli hörapparatsspecialist eller forska inom ämnet. Och ljud är otroligt intressant och örat är så otroligt komplext. Så allting blir liksom en skön blandning. Så är man lite nyfiken och intresserad av lite varje så kommer man ha roligt.